Pushcat. Yeah, he pushed cat, he peeked it. One dead. Alltså varför flash någon då? Rocky! Det var jag, sorry. Slurken. Ja, det var du, var det var ingen slurken. Kan du pusha? Ah, fuck it. Ah. 26, tunnel B. Va? En är skadad 78 på lång, de är två på A-sight. Varför kör du ut långt i alla fall? Varför kör du ut B själv? Så när vi skulle gå. Oof, nice shot. I think you heard him mid. Yeah. Han är låg, skak åtta. Ja, men det är jag också. Did I plant for myself? Oh, nice shot, dude. This is shit plant, man. Very shit. Cheater.